Jag heter Moa Hummelgård, arbetar som utbildningsledare på vår utbildning och övningsenhet. Jag gick på ett räddningsgymnasie och det var där egentligen jag fick idén att läsa till brandingenjör. Och man säger, vi fick testa på en väldigt massa olika saker inom samhällets räddningstjänst och prehospitalt omhändertagande. Så var det faktiskt en lärare som föreslog att jag skulle bli brandingenjör. Och då blev det så. Jag läste påbyggnadsutbildningen för att mitt intresse för räddningstjänst fanns kvar under tiden jag gjorde utbildningen. Och man får ju möjlighet att göra praktik på räddningstjänsten, så att det gjorde jag. Jag valde också att läsa SMO, utbildningen skydd mot olyckor, parallellt. Så att då var det självklart för mig att jag skulle läsa påbyggnadsutbildningen. Under tiden i Revinge så gör man väldigt många saker som man inte kan först. Så hela tiden så utmanas man. Och så har man väldigt bra lärare som tillåter en att göra fel och utvecklas och utmanas. Så att man går igenom en enorm personlig utveckling under det här året. Och lär sig mycket om sig själv och grupp och ledarskap och så. Basgrupperna man har under utbildningsåret, de är ju oftast blandat. Det är ju också individer man känner från att man har läst tillsammans på LTH som jag gjorde. Men det kommer ju också då individer från Luleå som läser. Så det blir en blandning av gamla vänner och nya vänner. Och i och med att man går igenom så mycket som är ganska svårt under året så blir de ett ganska stort stöd. Samtidigt som man såklart hade konflikter bitvis, men i och med att man löser dem så utvecklas man ju också som grupp. I och med att jag jobbar med utbildning och övning så har jag ganska varierade dagar. Det kan vara allt från att planera och genomföra en utbildning eller övning. Så jag står ute på övningsfältet antingen med våra sommarvikarier eller våra brandmän eller våra befäl på något sätt. Eller så kan det vara som idag när jag har suttit och planerat för våra traineeprogram operativ ledning. Som vi har vår andra omgång som drar igång till hösten. Och då är jag programansvarig för det och har några insatsledare då, tillsammans med mig som driver programmet. Alltså, vi utbildar ju allt från man säger, fortbildningar för våra brandmän. Men det kan också vara befälsövningar för våra ledningsnivåer. Det kan vara man säger, introduktionsutbildningar för våra sommarvikarier eller vår RIB-personal. Så att man säger, min enhet möter ju hela verksamhetens operativa utbildningsbehov. Men också till viss del jobbar vi mot man säger, organisationens andra delar. Men just nu främst mot operativa. Så med mig från utbildningen som jag använder idag är ju till exempel, ja, främst kan man säga förståelsen för den operativa strukturen. För det är ju väldigt viktigt att förstå helheten för att kunna utbilda rätt på de olika nivåerna. För det hänger ju som ihop i en kedja ute på en skadeplats och får det att funka. Sen är det ju såklart, man får ett enormt nätverk genom utbildningen. Och inte bara på skolan utan också de klasskompisar man har haft som man kan ta kontakt med när man behöver. Jag vill ju jobba inom räddningstjänsten, ja, dels för att jag ju fick den inblicken när jag gick gymnasiet. Men sen då för att man får faktiskt handgripligen känna att man hjälper till. Man är en viktig samhällsfunktion och får påverka. Och få ett säkrare samhälle och trygghet för våra medborgare. Oavsett om man ska till offentlig sektor eller privat sektor så tycker jag att det är en självklarhet att har man möjlighet att gå påbyggningsutbildningen ska man göra det. För att du får en otrolig insyn i en av de samhällsviktiga funktionerna. Men inte bara räddningstjänst utan även man ser hela samhällets krishanteringsförmåga. Och man lär sig mycket om sig själv och om grupp och ledarskap och så. Så att oavsett vart du ska som brandingenjör så är det jättebra att läsa RUBA påbyggningsutbildningen.